mycket kloka personer här nu, för vi har ju följt läget i Turkiet. Det är ju mycket som har hänt de senaste dygnen, har skakat om. Evin Cetin och Sakine Madon, välkomna. Tackar. Ja, ni har båda rötter i Turkiet. Vad tänker ni kring det som har hänt? Försök till statskuppen, delar av militären. Alltså hade man frågat mig för lite mer än ett år sedan, då hade jag tänkt nej, aldrig att det skulle gå så här illa. Men från förra sommaren när man hade ett val och det pro-minoritetsvänliga partiet HDP kom in i parlamentet, efter det så bröt det kaos ut. Det blev omval, det var liksom fascistiska folkmobbar som slog sönder kurdiska butiker. Det såg man också, de som var turistade i Alanya och Side Antalya och så, märkte ju också av det här. Och sen har det ju varit inbördes lika förhållanden i de östra delarna. Situationen för journalister, alltså det finns ju inte ett fritt ord längre i Turkiet. Så att vi har ju sett den här alltså negativa utvecklingen väldigt länge nu. Men just det här, alltså situationen är ju väldigt bizarr och extrem. Men den har varit det fram till nu också. Delar du den åsikten? Jag delar den. Man ska komma ihåg bara för några år sedan så var ju Turkiet i... Alltså människor upplevde framtidstro. Man såg att fredsprocessen hade påbörjat mellan PKK och den turkiska staten. Man såg enorma investeringar inom välfärden, infrastrukturen, inom utbildningen. Och både kurdiska och turkiska ungdomar kände att det här kan båda något gott. Helt plötsligt avbröt hela den positiva framtidstron. Och så här är vi just nu där flertalet journalister fängslas. Hela domarkåren liksom höll på att avsättas och där det faktiskt är inbördeskrig i Turkiet. Ja, om vi ska säga, vad kommer själva brytpunkten? För ett antal år sedan så var det nära samtal som jag upplevde mellan EU och kandidatlandet Turkiet, och det talades om att det kanske kunde gå ganska fort innan Turkiet blev EU-medlem. Och helt plötsligt har vi en helt annan situation. Jag tror att man måste se valresultaten där i Turkiet som en tydlig indikation på att, för att Erdogan från det att han tog över makten 2012 och framåt har hela tiden med sitt AKP-parti faktiskt fått ett ökat stöd. Helt plötsligt kom det där till det senaste valet där HDP, det kurdiska, prokurdiska partiet, stoppade möjligheten för AKP och Erdogan att öka och ge presidenten mer makt. Det var nog det röda skynket för Erdogan där han insåg att fredsprocessen, mer demokrati, mer satsningar på infrastruktur helt plötsligt inte gynnade honom. Och då började han ändra strategi. Och det brukar vara så att turkiska regeringsföreträdare brukar göra så att för krig, konflikter stärker alltid den nationalistiska andan och verkar uppenbarligen ge stöd av den turkiska befolkningen. Du nickar till det här. Ja, verkligen. Och det är många som frågar mig i dagarna, så här, men är inte det här bra? För att Erdogan är ju liksom inte en demokratisk bra ledare. Men han är demokratiskt vald. Ja, och det där är väldigt intressant. Det upprepar ju svenska ministrar hela tiden. Ja, en sanning med modifikation, ja, Angela Merkel, alla säger det, alla trycker ja, på det. Ja, men det är ju för att det är en väldigt, ett väldigt viktigt land att ha goda relationer till. Ett NATO-land, ett land som EU är helt beroende av i flyktingkrisen. Så att det finns ju politik bakom det. Men ser man på, jag menar, hade han varit demokrat rakt igenom, då hade han ju respekterat valresultatet från det första valet i fjol. Det gjorde han inte, utan bröt vapenvilan med PKK och drog igång krig och hatstämningar. Och sen då i omvalet så fick han egen majoritet. Så att det där är, jag menar, har du ingen fri press, fängslar oppositionspolitiker, åtalar folk hit och dit. Så alltså någonstans så, demokrati kan liksom inte bara vara att man har det på papper. Jag tycker det är väldigt så. Men många frågar mig också det här, att ja, men är inte det ändå bättre att militären då tar över eftersom Erdogan har visat sig vara mer auktoritär och inte respektera mänskliga rättigheter och demokrati. Men så lätt är det inte. För att militären är inte heller några liksom änglar. Det är ju fascister. Och så att minoritetspartierna och oppositionen, det är inte så konstigt att de motsatte sig också att militären skulle ta över. För att det har man också väldigt många minnen av. Nu vet jag inte med Vin, men jag misstänker att båda vi har möjligen kommit till Sverige på grund av militärkuppen 80.
Så att det är inte heller någon, liksom, det är inte heller många demokratikämpar i Turkiet som ser på militären som räddare. Vi ser ju i den moderna turkiska historien också att militären har lagt sig i och gjort de här kupperna. Men det är militären det. Vi har höga militärer som ligger bakom då, de här kuppförsöken. Men folket, hur tänker de kring allt det här? Vi ser ju nu 1000 skadade, 260 dödade, många civila. Alltså jag tror att man får se att det har under det senaste året har det varit en väldigt polariserad situation i Turkiet. Jag blir alltid fascinerad när jag ser turkar helt enkelt glorifiera Erdogan. Trots vad han än gör så glorifierar man det. Det är ju intressant att Erdogan-anhängare nu är tydligt emot att ja, men här försökte kuppmakarna ta över tv-stationer. De försökte avsätta folkvalda politiker. Och så tänker man, men det är ju precis det Erdogan har gjort, fast han har varit folkvald. Erdogan har ju avsatt journalister. Erdogan har fängslat journalister. Han har avsatt stora delar av domstolsväsendet. Och sen har han försökt stoppa sociala medier. Och sen nu när han själv hamnar i den här situationen, hur når han ut? Ja. Jo, via sociala medier. Vad säger man om den paradoxen? Turkiet är ju verkligen paradoxernas land. men han är ju väldigt skicklig. Men jag tror att det man ska ha klart för sig från politiskt håll, det är att det här är en politisk ledare som har ambitionen att tillskanska sig makt. Det är det Erdogan drivs av. Ibland kan jag tycka från liksom även svenskt håll, och jag har lyssnat på många svenska ministrar nu, att jag tycker verkligen att det sker en skönmålning. Det är bättre att tala om vad det är för slags land, vad det är för slags ledare. För att det blir ju väldigt mycket nu att ja, men okej, det blev ingen militärkupp, nu kan vi andas ut. Nej, det tror jag sannoliken inte. Tyvärr ser utvecklingen väldigt, väldigt mörk ut. Det här stärker ju verkligen Erdogans makt. Hur långt är Turkiet från att ens kunna bli ett EU-land? Nej, men det finns inte på kartan nu, tror jag. Jag tror att EU skulle det skulle skapa väldigt stora problem och slitningar. Och EU i sig själv dras ju med liksom grava problem. Så att jag tror att det här skulle bara vara ytterligare en huvudvärk för unionen. Tankarna då kring det som händer nu framöver. Vad tror ni om utvecklingen för Turkiet? Jag tror att Erdogan nu har olika alternativ. Det som har varit positivt är ju faktiskt att alla partier i regeringen ganska tydligt den natten när kuppförsöket påbörjades tog avstånd från kuppförsöket. Vilket ger Erdogan och den turkiska politiken en möjlighet att faktiskt forma något bra utav det. Men frågan är om Erdogan kommer välja demokrati fredsprocess. Det ser inte ut som han gör det. För direkt efter när kuppförsöket var avvärjat, då börjar man ju fängsla 2000 eller avsatte 2700 domare. Och det är helt enkelt fel, för nu har du ett rättsväsende som inte funkar. Och frågan är, vilka ska man tillsätta där istället? Jag tror tyvärr att Erdogan kommer använda tillfället för att faktiskt inskränka demokratin och friheten att kunna yttra sig men också att agera politiskt mer. Det kommer tyvärr bli ett väldigt tyst Turkiet där människor är väldigt, väldigt rädda. Stärker och inte han sin makt våga. Nu, tror du? Ja, absolut. Och det blir så paradoxalt också från EU-håll att här är ett land vi ska samarbeta med i flyktingfrågan, men det är ett land som kommer producera en massa politiska flyktingar återigen. Det känns som att det inte är den ljusaste bilden riktigt som ni förmedlar nu. Och som ni säger, paradoxernas land. Tack så mycket för att ni var med oss den här morgonen. Väldigt skönt att få lyssna på er och detta. Vi har mycket